Kostel. Ben Andersson från Lerum. Filip Basilmansen från Ängelholm. Sixten, tyvärr har efternamnet fallit bort, från Kungsbacka. Dean Wennerlund från Kungsbacka. Och Zacharias Jennemy från Älvsjö. Helt jämnt i den första kurvan. Ser ut som det är Kungsbacka åkare. Det är 16 från Kungsbacka. Det måste vara 16 från Kungsbacka. Rötan linje framför 935. Här är det Dean Wennerlund på andra plats. Och där kommer Bernt. Han drar om. Så nu är det Bernt Andersson från Lerum som är på andra plats. Men vi har Kungsbacka på första plats. Dean Wennerlund som tar upp det här. Framför Bernt Andersson.